tror jag hade jättedålig självkänsla och jag visste inte vem jag var. Och då söker man ett svar och en etikett på det. Nej, men jag tror egentligen att det kommer ifrån att jag är väldigt känslig som person och att uttryckt mig med mina känslor på olika sätt. Och då så här gick jag ner i vikt, jag började ändra och försöka kontrollera min tillvaro. Efter det så blev jag scoutad på nätet och sen så var mina föräldrar väldigt kritiska till det, för jag fick kontrakt från Florida. Så de åkte till svenska agenturer och typ visade upp det och var så här, är det här ett normalt kontrakt? Så det, för mig hade det blivit då ett svar på vem jag var liksom. För att jag sökte det så mycket för att känna liksom mig så här, något att identifiera mig med. För att jag inte kunde ge mig själv den tryggheten. Då är det så himla tydligt så här, det här är Greta, det står ens mått. Och det är som värsta CV fast väldigt fint och liksom romantiserat på något vis. Efter ett tag så insåg jag att jag blev livrädd ett tag att det skulle försvinna, att någon skulle ta det ifrån mig, för jag trodde bara att det var det som var jag. Då kände jag att andra anledningen till att jag skulle vara kvar, det är att fortsätta bekräfta för mig att jag behöver en identitet någon annanstans ifrån. Då kände jag att liksom, det som är rätt för mig är att själv kunna bestämma att jag behöver inte det, för jag klarar mig själv liksom. Grejen är att när jag var liten och jag visste att jag behövde prata med någon, det var det mest läskiga jag kunde tänka mig någonsin. Och jag hade ju en del problem som jag behövde prata om. Och då började jag måla, för jag kände behovet. Så dels så blev det hjälp över en period, men jag tycker också det är väldigt kul. Det är något jag kan plocka upp när som helst, för det är något som är så himla enkelt och tillgängligt. Man behöver bara sätta sig och måla liksom. Men det är liksom ofta perioder och stunder där jag känner att jag behöver få utlopp för någonting. Så dels typ sent på kvällen för en tendens att få mer ångest. Men det är också en tid där man inte redan är uppbokad oftast. Utan det är liksom, det är ett rum där man kan göra vad som helst. Det är typ alltid jag har gillat att skapa saker när folk sover. Så på morgonen, då målar jag aldrig, men jag går alltid upp och gör andra kreativa saker. För att det känns som att det finns mer magi i luften när resten av världen, eller i alla fall grannskapet, sover. Lite olika i hela världen, men jag har aldrig tänkt på ett slutresultat. Min kompis frågar mig, hur vet att den är klar? Det är såhär, jag vet inte, och det är säkert, kan jag skulle kunna plocka upp någon annan jag har och fortsätta lite om jag fick feeling för det. För att det är bara något man alltid kan skapa. Ofta börjar det bara med att jag typ kan måla ett öga först. För jag vet inte vad det är med ögonen, men det är liksom det som är grunden. I början så såg de mer galna ut, och det var för att jag själv kände så mycket frustration. Jag kände mig lite som en demon, för att jag kände mig inte styrd av mig själv. Så jag skapade mina olika uttryck så istället. Så alla mina gubbar var liksom så här olika skrikande gubbar och som tittade i kors typ. Ja, så det har varit ett sätt att så här, jag målar en demon som finns inom mig utåt för att kunna se den objektivt, tror jag. Och också för att se vad är inom mig precis just nu. Så det blir lite så här en självskanning för tillfället. Så det blir som att titta sig i spegeln, fast titta inombords istället. Liksom. Mitt mål är bara att vara lycklig och glad och få skapa och få så här leva i stunden. Så exakt var det hamnar, jag tror det är farligt att tänka för mycket på en bild och tro att man har den exakta rätta. För att det finns så himla många andra alternativ. Men jag försöker bara följa det som känns bra i stunden. För att det ska bli det bästa som förtjänar liksom.